Vattenfrågan är central därför att den är basen för hela vårt samhälle, för vår överlevnad. Den är en fundamental resurs för all produktion. Allt från mat till energi till alla produkter som vi egentligen använder, så måste du på något sätt ha tillgång till vatten, och dessutom ofta väldigt rent vatten. Så man brukar ibland skilja på faktiskt vattenbrist som är baserad på att man inte har tillgång till vatten, som vi brukar kalla för fysisk vattenbrist, och det som vi brukar ibland kalla för ekonomisk vattenbrist. Och det som är intressant är då att man kan se att många länder som då har vattenbrist av ekonomiska skäl, de har alltså mycket vattenresurser, men de kan inte använda dem på rätt sätt på grund av att de inte har pengar till nödvändiga investeringar. Man kan komma runt frågan om att säga att man måste betala för vatten när det gäller dricksvatten genom att då säga att du ska betala för servicen. Men det jag tycker är viktigt att poängtera är att det finns ett dilemma i att man hela tiden trycker på att vatten ska vara gratis. Och det är att det ofta sen också då appliceras även på ekonomiska intressen. Det vill säga jordbruket betalar inte för den verkliga kostnaden för vatten. Och det gör att man slösar på vatten i många sammanhang. Industrier till viss del likadant, men ofta kanske mindre, i mindre omfattning. Därför att de betalar, privat sektor betalar generellt mer för vatten. Och har man då det systemet, då betyder det att vatten slösas väldigt mycket inom jordbruk. Och även i vissa fall inom industrin också. Och det är ett dilemma. I vissa länder försöker man faktiskt komma till rätta med det. Sydafrika till exempel har en väldigt intressant lagstiftning där man även på hushållsnivå pekar på att en viss mängd vatten per person i varje familj är gratis. Och den sätter man på någon sorts basnivå, 50 liter per person per dygn eller någonting sådant. Därutöver så börjar man betala, och så betalar man progressivt mer och mer ju mer vatten man använder. Så att om man fyller sin swimmingpool så får man faktiskt betala rätt mycket för det. Men om man inte har den typen av tankegångar, då är det ju faktiskt så att rika människor i många utvecklingsländer, de kan fylla sina swimmingpool utan att betala någonting för det vattnet. Jag tror att vi absolut har ett ansvar, att handeln har ett ansvar faktiskt, att informera kanske tydligare för varugrupper. Om Nestlé till exempel har tagit på sig ett ansvar att aktivt jobba med vattenfrågan genom hela sina leverantörskedjor. Det vill säga att de ska ta på sig ett ansvar att tillsammans med producenterna, det vill säga bönderna, arbeta med och informera om hur de på ett mer effektivt sätt kan använda vattenresurser. Det tror jag liksom är det viktigaste. Vi kan inte lägga allt ansvar alltid på konsumenten på något sätt. Alltså det är klart att konsumenten ska vara medveten om att vi kan göra val. Så är det ju. Men när det gäller att aktivt arbeta med de här frågorna, så tror jag att faktiskt just inom det här området så ligger också ett stort ansvar hos inte minst då företag som just Nestlé, som aktivt kan arbeta med sina leverantörer och hjälpa dem att bli mer effektiva. Jag tror inte att det går att önska sig en innovation. Jag tror just att det handlar om väldigt, väldigt mycket kreativitet när det gäller att lösa de här problemen. Det är lätt naturligtvis att säga att det skulle vara fantastiskt med en innovation som innebar att man kunde producera grödor för med hälften så mycket vatten. Men då ska man ju komma ihåg att den typen av innovationer kanske kommer, och det är kopplat då till exempel till genmanipulerade grödor som kan ju ha sina problem. Och det gör att ofta när man letar efter en innovation, så är risken stor att man skapar nya problem. Och är det någonting vi brukar säga inom vattenvärlden, så är det just det, att det finns inte en lösning här, utan det handlar väldigt mycket om många olika lösningar, allt från tekniska lösningar, men väldigt mycket om politik. Det handlar väldigt mycket om politik. Och ska jag då ändå till slut säga att vill jag se en lösning, så handlar det nog om att lösningen är att värdera vatten på ett bättre sätt än vad vi gör då. Och det kan vara genom att sätta ett pris på vattnet, men det kan också vara genom att öka medvetenheten om vattens värde bland människor.